Det roligaste med projektet har varit att tillsammans med alla medarbetare, skådespelarna och hela det konstnärliga teamet och resten av personalen på teatern få dyka in i Tove Janssons bildvärld och göra den tvådimensionella bildvärlden till tredimensionell teater. När jag gjorde den här scenografin och med tanke på att det är en vuxen publik som framförallt ska se den, så kanske jag kunde jobba, eller då valde jag att jobba mer abstrakt än vad jag kanske hade gjort om det var en traditionell familjeföreställning. Så att jag har skalat av och skalat av och gjort ett väldigt enkelt rum. Ett rum som består av ett väldigt fåtal element. Också av den anledningen att det ska lyfta fram skådespelarna, dockorna och den rekvisita som finns. Det är det som är det viktiga och själva rummet bildar bara en bakgrund. Dansen, lösningen.